Hej, jag heter Niklas Muller och jag vill bjuda in dig på en kostnadsfri inspirationsresa som jag har skapat i form av en kurs i kreativt skrivande. Så Under tre veckor så har du möjlighet att vara med mig online och prova olika sätt att skriva på. Du får bland annat upptäcka hur du kan skriva autentiskt genom att kontakta ditt hjärtas intelligens, att skildra natur, och skog och växtliv genom beskrivande och målande språk, och samtidigt hur du kan skapa insikter för dig själv genom det som man kallar för reflekterande skrivande. Kanske så skriver du redan idag men behöver mer inspiration för ett pågående projekt. Eller kanske så är du intresserad av personlig utveckling och vill komma djupare och närmare din kreativitet. Ja, alldeles oavsett så blir du under de här tre veckorna varmt och professionellt guidad av mig genom enkla och inspirerande skrivövningar. Och kan du inte vara med live så finns också de här repriserna att köpa i efterhand. För varje träff kommer att spelas in. Men att vara med i realtid det är både interaktivt, roligt och helt, helt kostnadsfritt. Så ta chansen, läs lite mer här nedan där information till både anmälan och kursen finns beskrivet. Varmt, varmt välkommen.